Det är de här delarna som ingår i vårt Aquadrive. Den här första, det är en fläns som skruvas på backslaget med de 4 skruvarna där. Och den här ursvarvningen där, den passar liksom i en skåda som är i flänsen på backslaget. Och så den skruvas ihop med denna. Och det är själva den här flexkopplingen. Den flexar både på det här hållet och så flexar den så. Så det är ganska mycket, om man säger, som den kan ta upp. Ja, vad ska man mer säga om det? Det är i alla fall flexkopplingen. Sen så är då den här, det är ett trycklager. Och då är det meningen att propelleraxeln kommer in här. Och sen ska änden av propelleraxeln ska ligga slätt med kanten här. Och så drar man åt de skruvarna som sitter här. Vilket gör att den liksom klämmer ihop där. Så det här är liksom en klämkoppling i den här också. Och den skruvas då ihop med den här flexkopplingen. Sen så i själva båten så ska det ju, ska se om jag har någonting här som kan likna med ett skott. Det ska då byggas in skott. Ska se, ser man det här? Det gör man. Byggas in skott där det ska vara hål då. Där de här skruvarna ska gå i. Som liksom ska sitta på varsin sida om den här. Så här på ett ungefär. Så att när kraften från propellen trycker fram den, så trycker det här lagret på det här skottet. Och överför liksom inte den kraften på motorn och motorkuddarna. Så det innebär liksom, i och med att man har den här flexkopplingen, så kan motorn stå här borta och dansa lite som den vill utan att det rör propeller och propelleraxel och det här, som då blir väldigt stadigt i sitt eget liv. Efter den här så ska det då vara den här tätningen. Det är en sån här vattensmord tätning som då ska sitta här. Och jag har räknat lite på det här. Jag vet inte om man ser det där. Men i alla fall så den här, den är 22 mm. Och den ska monteras med ett avstånd som är mellan 170 och 172 mm, alltså 171. Och det är lite grann utdragen här, och det är väl liksom dens, vad ska jag säga, dens utgångsläge på något sätt. Sen så har vi den här, den bygger 110 därifrån till baksidan av de skruvarna som sitter där, som sticker ut lite grann. Så där är den 110. Den här, den är 122. Därifrån till dit. Och när man räknar ihop det där, om jag inte har räknat fel, så blir det alltså 425 mm. Idag så har jag 435 mm från flänsen på backslaget, stävröret, eller det stävröret går in. Så där har jag alltså 435 mm. Så rent teoretiskt så skulle den gå dit nu. Jag ska försöka att få dit åtminstone 10 mm till. Så att, för här emellan
på propelleraxeln som sitter här. Där skulle jag vilja ha så att jag får plats med en bricka och en slangklämma som jag kan skruva på propelleraxeln. Därför att om propelleraxeln skulle släppa i den här, om propelleraxeln släpper där, så kan propelleraxeln åka ut och så åker den ut ur den här, vilket gör att det läcker in vatten. Men är det så att jag har en slangklämma på den här som förhindrar den att åka ut där, och jag vill ha en bricka på också så att slangklämman trycker mot brickan och brickan mot det här, för att inte slangklämman ska förstöra kanten på den här om den snurrar, vilket den säkert kommer att göra ifall man seglar eller så, alltså snurrar den ju av seglandets kraft. Och likadant om den åker ut när motorn är igång så snurrar den ju av sin centrifugalkraft, och så tror jag att den skulle förstöra den som är här. Och så skulle det läcka i alla fall. Så jag vill ha en liten bricka här och en slangklämma, så att jag behöver 1 eller 2 centimeter till. Nu har jag 1 centimeter till godo. Jag tycker att det är lite väl tajt. När vi räknade på det här från början och mätte på det här, så hade jag inte räknat med den här. Det är de här 22 millimeterna. Och sen så hade jag också, jag hade mätt eller räknat med en som heter, ska se om det syns det, en som heter CV10. Och den är 154 mm istället för 170. Så där är ju 16 mm där också. Och de 16 plus 22, det är väl ungefär det som jag är ute och jagar nu, eller försöker få ihop där. I värsta fall så skulle jag kunna byta den här för en som är lite klenare. Men jag vill helst inte det. Men det skulle vara ett alternativ. Och nu är det så här så att vi faktiskt kör upp lite till här. Så nu har vi från backslagskanten fram hit så har vi faktiskt 45 cm. Och jag ska se om jag får på den här. Det var ett fel håll. Jag fick göra en ny sån här där jag kapade av hålsågen och så förlängde jag den. Det blev inte så där särskilt snyggt, men det fyllde sin funktion. Så nu är vi faktiskt ända inne här och fått det rent så att så att den är rund. Man har fått bort allt det här. Det låter jobbigt när man pratar med hörselskydd på sig. Det är liksom eka in i huvudet. Men jag tror vi är hemma där nu. Jag ska slipa lite här under så att vi kommer in hela vägen. Och sen så ska jag plasta till det där med lite glasfiber och så. Sen har vi då 45 cm härifrån. Så det blir väl när vi är färdiga typ 44,8 eller något sånt här, va? Så det ska vara bra så, tror jag.
45 centimeter. Precis där, om jag kör fast den här skivan där vid. Och på undersidan längst ner, och så här nere, så har jag 44,8 eller något sånt här. Och jag tror nog att jag låter det vara så. Så jag ska gå ner och blanda lite plast. Och så ska jag slipa den här på baksidan och så ska jag köra fast den med någon sån här förtjockad epoxy. Nu har jag varit och blandat lite epoxy. Både med förtjockningsmedel och utan förtjockningsmedel. Och jag ska ta och pensla på lite här utan. Närmast som en primer. Försöker få in det i alla hörn. Alla små porer. Det blev ju ganska grov yta i det här efter stämjärn och slip och hålsåg och vad det nu var för någonting alltihopa som vi var på det här. Eller det enda som vi inte hade igång här, det var ju lufthammare och sprängmedel. Annars så tror jag vi hade igång det mesta. Så har jag slipat på de här också på bägge sidor. Någonstans i det hela så ska det ska ju målas också. Så där ska vi se om vi kan kladda dit den. Så där blev det nu när jag har fiskat upp kameran. Den trillade ner i kölsvinet. Jag ska kapa av de här utskjutade sidorna imorgon. Eller det får jag härda här tills imorgon. Och så tar jag filen och så skär jag rent de här kanterna. Och sen tror jag faktiskt, jag vet att vi ska fortfarande kapa av någon centimeter på stävröret. Men jag tror faktiskt att vi har någonting där som vi kan hålla i. Så sågar rent det där imorgon och spacklar till det lite och sen så slipa lite och lite målarfärg på det där sen, så tror jag att det blir fint som snus. Jag satte ner en fläkt där också i närmast för att öka temperaturen lite och kanske få igång härdprocessen på epoxin där, så den får tugga där någon timme. Då ska vi se här. Nu har det här fått härda över natten.
Och jag ska testa om jag kan renskära det här och slipa till det här lite. Det här är blåa. Jag måste ha ett svalare blad på för att komma ner dit. Det är det här mitt favoritblad. Jag har nämnt det tidigare. Det heter Metall Carbide Pro. Ja, så här ser det ut nu. Och jag tror det får se ut så här ett tag tills att vi ska slipa och måla resten här nere i kölsvinet och så. Men det där, det är jag faktiskt nöjd med som det ser ut. Nu ska vi se här, nu är det väl egentligen bara lite städa och så här som återstår. Så det är väl bara att dra igång dammsugaren då.